nämligen att det är gott att höra ur Rörgods och ha gott samfälla samman till att det är köpt från tusen lösning och så viktigt samfälla i kan man samman. Ja, jag har också tagit en uppöld om Deborah. Kanske blir vid början att Google testar för att vi kommer mötas där och testar för att dessa kvinnorna och här vet jag att de öppnar sina hjärta så de får spurs ur till år i Herre och signa det till oss och göra livet för oss så vi det kunna leva efter det som vi läser här. Amen. Ja, så prövar ni. Kan ni? Så här är en sort pjar, det är inte så farligt, det är mest för onkel vers. Och så ständer jag för vers eller se upp, hvis du glömmer att se det eller först. Så här ständer det inte pjar, men det är inte så farligt. Viktigt att se det så inte på ypparna eller så. Det är inte så att jag också bara ber vi att fortälla för er. Jag heter Dina Bäck och är i Skala. Jag är Oinjoar och läser lärare till så 2 dagar i veckan och det som jag annars gör är en hemsida som heter verklighets.fo och hur jag ska säga först vad ska det säga men det blir det säga så också och ja så det är lugnt som det här som investerar till antal ofta till här och budgetbalkonsor. Men det är fantastiskt att kunna lägga till att känna till video som vi lagt ut, det glömde jag säga. Video som vi lagt ut som är till ung, värda upprunnade unga jätter. Men matböckerna är sånt större, det är såna som hittar. Vi är uppnått aldrig och det är fantastiskt. Det är alltid att man ser bara hur god signat det luktar som man ger och han brukar det på en matta som man släcker umynda sig. Så det är fantastiskt och det är en större vittnesbörd att Herren kunna bruka det. Så yes, det är inte svanta. Men ja. Och ja, bygga skala. Dötter Marie och Jens Bäck. Så det finns det här på plats. Och jag kan säga att det blev frälst det var mycket år. Och ja, det har luggat som det är så riktning. Kom till att man är så lite. Så det är fantastiskt. Och ikväll tog sig att jag tog sig syns om Deborah och bibeln. Och inte den har inte hört om henne, men det är inte en bibel. Så det är att ja, men det är unga till hörst om Deborah för till näka. Det är så avhåverst till att så det är så mycket oj som man kan täcka på sig och som man kan lära från. Och så att jag kan omkras ting under kväll. Och man kan läsa om Deborah i Domaren 4 och 5. Men Arne också är det som Deborah såg sig att ha så lösens om kvar tog Deborah lever i till att just tantojen som hon lever i är en matta synd mindre synd som tantojen som vet lever i hade och hon går så sucha någonting efter. Så jag lägger på Domaren här. Ja, så och det som jag vet mest till läsdomarna är att det hjärta till Israel för att hon är harst. De säger ofta att de älskar Gud, men vi söker och ger att de älskar inte. Och det är också avhåverst här Gud skriver båda till Israels folk i gamla smette. Så säger han viktigt några ting som han inte att de skulle göra. Verset ständer pjör, de gärna bled upp. Jag bara läser jag härifrån. Här ständer, och nu Israel, kvärt Anna, kräver Herren godtun allt här. Än att du ska ötta sig Herren godtun, gänga alla löjer hans här, älska han och tjäna Herren godtunen av alla hjärstatunen och alla sjaltunen. Så du aktar efter båven Herrens och loven hans här, som är det och alldeles där, för att här ska gängas väl. Så han också avvärst att God, han säger det, han säger, hette det som inte. Och så säger han det, och så säger han att Nias fyra att det här ska gängas väl. Allt är också fantastiskt. Och hvis man hickar sig som åren om ötta skänka tjäna och
aktar, eller att akta, så är det som att älska tar vi läsa i Bibeln om att älska eller kärleka, så är det imisk ord för det som jag hade ordet spännande. Och ett av de orden är ahava. Och det är den kärleken som Gud har för oss. Och det är den kärleken Gud önskar för oss. Och det är en tredjedels kärlek. Det är en kärlek som tjänar över människor. Det är en kärlek som tjänar utan att vanta något efter. Och det är inte en kärlek som är känsliga storter eller kommer till man hotelda eller följda så är känsliga. Det är en kärlek som är och det är väl. Det är ganska hårt just det är väldigt brittläpp att det ser att kärlek är ett väl. Så det är en ger och det är luttne. Och det som God säger också att man kan säga är inte att vi ska älska mig. Och det är att öktas med, det är att gänga mina löjer, och det är att tjäna mig, och det är att akta mig. Och det gör vi att vi kommer att känna vår gods. Så God säger, hette det som inte, hette kärlek till mig. Och jag har hört det att ursäktsfakt vill läsa om det så ser det något stort att ta Josva och Moses till tåsa vid ursäkt. Så säger han, vill jag det tjäna goda? Så säger det, ja, och då vill jag det öktas god och gänga så här lojer och tjäna honom, ja, det är alla vi på det, men ta vi det skulle öktas, ta det kommer till att välja, så är det ofta det säger man ska göra skuld det. Och jag också att hvordan vi tar att lära och tog att vi tar vi säga ja vi god tar vi det möte eller man har ju det som påskar från väldigt sagt att man har det ökta skuld man är gänga så löjda man ska bara säga ja men man säger vad ska ta vi gärna välja att göra ta och i möte ögonen eller en omstånd och vi vet att så är det god inte när man planlägger till det som kommer tar man kommer i omstånd som Herman kanske inte också från omtanke kan man att sig välja. Så hade det som god önskar. Och det som jag hade avhört är att hade det som vi såg i Jesus, han öktade skuld, han checkade hans löjer, han tappade god och han aktade god och han var villig att göra det lika till dig. Och jag också om att hon säger Jesus är hot till det. Jag har sagt att det var med att härska honom att göra det här ständigt till så tjockat ser man att han säger här täcker det kärlek framar men vi är inte väldigt mycket men tog in så det var alls inte lätt för honom och jag tycker han ofta inte att hot till det känsliga men han sagt här var skvärt till tog in välja så jag också med till kan göra vi så vidare hot till eller välja vid att jag följer god i efter och inte det kommer kosta oss. Och så det är några ting som gänga efter där vi tar som till bor några ting som hon valde att göra och inte ta stå av henne. Och jag också att jag vill läsa i domaren om 8. Jag läser på här. Domaren 8 till 3. Jag kan låta det som jag stannade pjär till kunde bara läsa sitt hon men domaren kapitel 8 vers 8 så 200 på 3 ganska jag känner att ta just för vad det gör sport och ursels men herran kvar och hon ska fra fyster mot kanonitton i världen mot töjmon. Och som jag avvärst är att jag spyr god efter. Och som jag också skulle möjliga är att det som är första spårning som kom till mig var spyr jag alltid god efter. Då må jag säga något, men det är det som vi som tycker att jag gör. Jag spyr jag god efter. God kan säga det till jag kan säga det ett år om efter. Och vers 2 så läser vi Domaren kapitel 8 vers 2. Herren svärar jag. Jota ska färda. Vi ska geva land i hund hans svara. Det som avvärst är att God svärar. Till spyrja och God svärar. Och vi ska säga att vi ber till God svärar. Men avgörelsen är bara att det inte alltid är att han ska svära det som vi vill höra. Och det är det som Bibeln gör om vi kan löjda Bibeln att svära. Men det är en spårning om att vara tog i löjen som God säger. Det är inte alltid att det är det som vi vill höra. Och vi läser vers 3 att det är nämligen inte det som Ursel vill höra. Jag känner ta sig ut av vi bröder Simeon. Kom till vi med till arvalot moin. Detta kom samman färg i bardiga med kanonitton.
så skal jeg også komme viktig til Arvel og Twin, Simeon, Pervinon, så god blir Juda færa og et samhandler. Og Juda sier, du vet, det er jo fint, det er cool, men jeg velger at jeg kan Simeon limmer, så Juda spyr god, Juda fra svær, men Juda velger ikke at vi er til sværende lojen. Og jeg vet ikke om det kan være til en benjen, eller bare ikke roda, men vi synes ikke også at det er ikke lojen. Og jeg også med at være loj til synder lojen, til det samme som å være fullkomlig av lojen, til at godt nok, ja, Juda får, men Juda gjør det også til som god bedre ikke gjøre. Så Juda var lojen med gode. Og jeg husker jeg leser i 17. Korint 2. Sønne Korint 2 og vers 9. Og her stender side 213. Tog var det også at jeg skriver i fri at jeg skulle få vite om de standardrøntene. Så kommer omtid er lyttende i ødlom. Og jeg også med at Paulus legger dette at det er å være lojen i ødlom. Og det er det som god ikke. Ikke at vi skal være løytsint lojen, eller løytsint lojen, han ikke at vi skal være lojen i ødlom. Og da hongra sin sammen vi en vers i Efesos 4:22 her stender gjør vi ikke gjør rom. Og jeg husker meg til at har vi er løytsint lojen, eller løytsint lojen, så gjør vi Satan rom. Og det er det som er så vant om ikke, og det er det som de gjør. Jeg bare vi sutja og i første kapittel Gustei lukka som de slakke av og med andre god sagt at de må køre alt fersene ur landet ut til de for å få dikene fatla. De får få at det for første dikene og de for at tilby at høre goder. Så god sier kjærlighet og de sier kanskje lysenter. Og vi sutja bare Gustei det ble bare og sier at liner ujesen her, og til endans i kapitlet så jeg vet at hese fersene takker iver, de blir sjolve takker plass. Og jeg husker om at mindelig det som sagt at jeg akkurat løyve, de vet ikke om noen rom, og det er nøkker øker, man husker ganske at det er ikke farlig, men det er akkurat her som vi gjør sagt han rom, at slippe arbeid og takker seg mer plass. Og det kan være imisk og løyve, men at vi viser Satan det tålsomme, så gjør vi til plass. Og det er det som er så oversamt. Jeg husker meg til at vi er tålsomme eller være lykkesæler til det motsatte av kærlighet. Og til det motsatte av at velge, at jeg kan vel. Så det er veldig oversamt. Og jeg husker at det som støvann som Ursel stender i er ganske en støvann som vi ofte som mennesker stender i. Og jeg synes som et samfunn kan stande i. Men jeg har hatt omfalt at vi kunne lese om Deborah og om at hun veler. Så jeg husker om at jeg årsak at det er stand nok stavfølge, men her stender at Ursel enda alltid vi at stjæla under til følge hver skoder de valgte å tilbe. Og jeg hørte når jeg taler, siterer det underfor, at det var så godt at Ursel de valgte sjølve at tilbe en goder og de enda at stjæla under det som god noen. Og så leser jeg om Deborah. Og jeg må si, virkelig inspirerende og for meg også. Til hun hever noen dikter som lyser fram. Og jeg husker at hun hever sett 4, hun er 8 imen, så er det et kjært, men med annet så hever hun bostad, hun hever alit, hun er dyrve, og hun hever avhattende. Jeg husker at hitjes ikke etjes her. Ja. Og vi leser i kapittel 4. Så visdommer. Og et avvis vi Deborah er at hun
hon kände Bibeln. Och jag ser att hon inte bara kände Bibeln, men hon kände Gud som jag skriver Bibeln. Hon kände Guds hjärta. Och jag ser att ofta man läser Bibeln, bättre kände att känna att han Gud som jag skriver det. Och jag vet ofta folk säger det ganska också som sänder Bibeln, så säger jag att i vissa synder och jag snär till att du känner Bibeln bättre och du känner att han Gud som jag skriver det. Så jag ser oj tror att du kommer att känna Bibeln bättre, känner du att känna Gud bättre. Och så läser i vers 4. Och så 4. Här ständer da tøyne var det båra kona Labidot dømer i Israel, og var profetinna. Og sett under det båra palma mittlen Ram og Betel av Efraimsfjallet, Israelsmenn kom til henne, for at hun skulle døme i Malon torra. Og det som avverstender at jeg husker at Israelsmenn kom til henne. Og jeg fortalte meg at hun leser i Orgods, at hun hever hugsa om det, og jeg fortalte meg at hun virkelig hever elsker Orgods. Jeg husker at vi leser om Salmer, her David sier at han elsker Orgods, og at han hugsa om Orgods det han måtte. Og jeg fortalte meg virkelig at han luktla pekte, kanskje, vil si, som det borde har haft av Orgods, og det har vi alt Orgods. Men hun har haft pekte Orgods, og han hever lyset da, hun har elsket da, hun tirsdag tilsyn. Og at jeg så tykker vi at hun lever da. Jeg tykker vi at hun hever nemlig øktas god, hun gynnsjanser av løyer, hun tamt hånden, og hun hever akta Guds år. Det husker meg til at jeg vil lese at Israelsmenn kom til henne, og jeg husker meg til at hun har allerede i øtland Israel etter øynene som kunne se dem om sannlager og bøytene. Og så hadde jeg funnet det båret. Sen du går i kapitel 5, vers 6, at Israel fattar styremann. Og hugsa meg til alle prestene og alle de som borde kanskje kjent Orgods og steg fram til våre skjer. For det er flere som har løydet etter sannlagen Gods, og det har vi ikke funnet det, men så funnet det bare kjent i Orgods, og det bare levet i Orgods. Og hugsa øyne for måte vi kommer det, så de som spyrje ta i ives til ikke bare mennesker som kjenner Orgods, men de mennesker som øtta skuld, geng hans løyer tjene honom og akta hans år. Det er de som ferdig til å spyrje. Ikke bare folk som vet det. Og ja, så jeg husker om det at hvordan større visdom hun har haft. Og jeg fortalte meg at jeg kjente at hun dømte tørre midtelen. Jeg husker om det kan være ime som det er dømt og men og at den kan så være at det var 2 bøtjer, og en var fadekker, og en var ryker. Og kan fadekker han kanskje 8. Så lite at han spurt bøtjer, kan jeg lane sin fra det her? Kan jeg få løsen fra det her? Jeg skal gjøre det etter, ta i 5 penger. Og kanskje fadekker bøtjer, han har mistet alt, og alt er ikke galt til han, og han har også mistet det som han finner lånt. Og så er det en ryker bøtjer som er så sikker, han finner så mye fra gode, men han er så stolt, han vil ikke gjøre bøtjer nøyaka. Man vil ha teater, som bøtjen så finner ikke fra honom. Jeg vil si at hvis menn kom til Bora, hva heter Bora så sagt? Jeg tykker hun kjent Orgods, så hun vet at Gud elsker en gledgjøvere. Jeg tykker også hun kjent Orgods imot til hva Gud sier om at jeg kan se at de fatøkker i Israel. Gud er jo 4 dem fatøkker, dem ferdeles, og han ikke er veldig teg, det er teg. Og jeg tykker nemlig at det bare hever vides, det som kjent deg, og hun elsker at lyses på henne, og hun har kjent han god som jeg skriver det. Så jeg også om at hun vil vise dem med lattelig å kunne sagt, jeg må ikke god sier her og her, hatt det rett, og du så så vidt å jeg gjør det. Og hun har ganske aldri sagt at god elsker gleden gjøres, du øyre gjør på gjødøyden, så vet jeg at han kan komme seg atter. God skal lønne at jeg fyrtøy det. Det kan ganske være også det som har sagt, men hun går ikke haft visdom, og hun er vita, og hun kjent Orgods. Og som jeg hadde jo avhørst er at nemlig å ta i folk kjenner Orgods, og til livet Orgods, så løyter folk til torra. Og jeg husker om
Och en annan person som kände God och som levde Guds år. Det var nämligen Jesus. Och också att faktiskt strömma och till honom. Vi läser att det kom till hans här och till löjda och efter honom. Till löjda av alla sen till honom till det visste Jesus kände år Guds och Jesus kände han God som har skrivit på Bibeln. Och också med det att människor de söker Guds samlag och det är anden som driver dig och det är långslen efter godet som driver dig. Och jag tycker att folk har driven till det både om känt år Guds och om liv år Guds. Och också är kanske annan att jag kan till firmen att kunna göra med sådana kvinnor som känner år Guds och lever år Guds. Så att de som har bruk för stol eller inte kommer att känna god att de kan komma och löjda och få sfär. Och en annan kvalitet som jag såg att det bara hever det är alit och drive. Och det bara hon är alit av Guds löfter och hon ger över människan ra ut från Bibeln som hon grundar ut sin ra ut från Bibeln. Och som avvarsväsen att hon ser det så ett liv våa och bara till att hon är alit av God. Vi läser här i Domarna 4:6 ständer och hon sände nu på efter Barak, sinner Abu Noam. Kedes Naftali och säger vi han, höjre båge Herren Ushas hever givet. Färdast det och förnya till Tarabusfjall och tak vidare 2000 mans av Naftali och Sebulon. Så ska det löja sig sera, herrhövdingar Jabens och vaknar och her hans herra tilltøyn till Kisons löp och djeva han i händer tøyner. Så att nog snygg år, kanske först för det lästa. Men det som händer är att God, det är som att det bara har ju inte allt år Guds. Hon är lite brått. Och det fantastiska är att God tar sig vid henne. Och det som God säger vid henne att ta har vi funnit siktning av det som vi kan läsa med Bibeln. Men God tar sig vid henne. Och han säger vid henne att du ska se vid Barak att han ska få krutsch och jag ska sörja för att de skulle vinna. Och jag också att det bara så utan jag vill läsa att yes, du vet, God vill lova det och ett skick för God, ett skick för tills man skriver och ett skick tills man säger. Så hon får till Barak och säger vid han. Men så läser vi att Barak svärar. Barak säger henne, kommer till vimer ska färra, men kommer du inte vid färg heller inte. Och hur särskilt är vi switchar bara stövna som Ushal är i. Att tar som oja var jarver, tar är inte jarver. Och hur som att vi switchar att Barak han manglar någonting. Han manglar visdom, han manglar drive, han manglar alida god och han manglar uthaltna eller avhaltna. Han manglar stängsna som vi switchar det bara hever. Men det som fantastiskt är att det bara hever alida god, hon hever visdom, hon hever stängsna som Barak manglar. Läser i vers 19. Ta säger hon, vid här skall komma. Men så först du inte höjre när färgerna och tog nu först. Det Herren ska göra sig sera och i händer kvinnor. Så gör det bara sig till och för till Barak till Kedes. Så det bara säger, ja, jag ska komma lite där. Och högst mig till att hon är lojen god, hon är allt god. Och det är så einfalt, men det är nämligen det som ger henne föra för att göra det ting som hon gör. Och också att henne är allt och god ger att hon får driva, eller ger henne jarva. Så ursligt är att hon är valt att ötas god, gänga sig löjer till honom och akta hans år. Ger att hon vill kjörv, ger att hon kan ha allt och driva. Och det ger ösen till att hon sätter sig ett liv i våa för jag vill gå till löjen. För jag vill så att det som God säger passar, att God helder sin år. Så
det bara fer vi bara hon vår sitt liv. Och vi ser en annan kvaliteter som så är avhållna. Hon fer och i bara hon inte bara säger det, men hon fer. Och jag också säger att hon är en kvinna och jag också vill läsa något annat om Taui. Da jeg per var gift i gansmette, så var det vanligt at mer var hjemme. Tog jeg ferdig bare det var så vant av meg. Og kunne enda dodja. Så det var ikke vanligt for en kvinne. Jeg prøver ferdig bare det, og helt ikke at gen god linje og en som var her helt ikke. Men hun gjør det til. Hun våger sitt liv til hun er aldrig det god. Hun var det god. Han får svære, han får uppfylla det som han sagt. Och jag hoppas att skärta för att skärta att vi så avhållna så använder hon Barak, hon säger i vers 14. Då säger det bara vid Barak, kom nu. Så det är det Herren för att geva sig segra i händer tvinnar. Herren, inte Herren för en undan till här. Jag också med att hon säger vi bara, hon bara för vi och man säger kom nu. Till det. Hon använder Barak och Guds lyfter. Och hon upplättrar, hon uppbygger sig kom nu färdigt. God för att svära och bön. Så henne är luttne. Att hon öktar skuld, känner bøypna, god løyen ikke bare sikning for henne, men øysene Barak og ødelyrsel. Hon säger att hon är en stor sikning. Huxen hissar dikten här. Bystammer, alit, drive och ahållna. Jag ständer av myndene att man inte bara tåsar vi. Eller inte bara pratar vi åkara varron, men åkara livet. Och jag tror att det är viktigt att vi kan fortälja över människor om Jesus på att han var glädjebojna. Det är det bästa bojna vi har ofta till. Men det huxar om en som det bara man kanske inte huxar om allt det som man sagt. Men det som är minst bäst är gå som luta. Att hon har visst om allt det vi har hållit med. Och det som är mest kul det bara är att 18 år barden, att när barden vunnen alltså i naturligen hårt. För att läsa ett vers men jag läser det hemma så blåprisar det bara god och ser hur fantastiskt god är. Och är inte vinna så amen ju nämnda bara att det är god för att geva. Så ser ju hända tvinnar. Och också orsaka är att hon använder bara Aren så ser Barak att han och ösning att han är väldigt god som gör det allt. Och jag också måste det synja för god, hur så stor god är, hur fantastisk han är, hur så trofast han är, hur en god kan göra. Och också med det att fokuset som det här var god. Och ett mer fantastiskt som det bara gör det är att hon upplevde Barak. Hon säger inte vi att hick kan säga eller hick och säger inte säger det alltid, det är inte. Och sånt där, men det är så lätt att säga att ha man ser god viskar. Det är så lätt att göra människor eller också människor, men det gör det bara inte. Hon nämnde god i övergiven, god i undergiven. Och att samma som upphäver inte själva. Och jag säger att i alla sjövn under bordet så läser vi undantag om att hon upphäver sig själva, att hon ser sig själv högt. Hon är alla sina god i övergiven, god i undergiven. Och jag säger att han har ösa sannsnån. Och jag som avvärst, hon säger och i vers nudge och hjärsta med slär för hövding och ursels. För tøyen av falske og i kjolkrav til komo, lov i herren som etcher urselsmån og lovpris og god til det fantastiske som de da ser. Så sier vi til vakna det bare, vakna og sing sång, røys det Barak og løy bort til fingertøyner, til såner apen Johan. Vers 15. Høvdingar og Isakar fyllte og etter Debora og Barak. I fotospåren hansara fyllt och torr om i dalen. Vi ser det i fotospåren hansara Barak
fyllde tar om man delen. Vi løter Robens tvøra og ikke øvinger. Vers 31. Således skulle alle fortjenter tøyne genga til grunder. Herre, men teg og elska teg skulle være som solen, da han kommer opp i meg i søgne, landet inn i fri i 40 år. Så det som sier at du bare låper seg gode, men hun sier øsne til djervi og kappe barak. Fantastisk at du kan svimme i bare det, eller at du løter bare det. Og husk om at det er det samme som Gud sier vi Gideon, da Gideon var Benjen, så sier han til djervi og kappe. Og det som Deborah sier vi barak er til djervi og kappe. Du jeg vet ikke, men du først. Og jeg husker jo om at det er det som vi som kvinner og jeg gjør, for okkara pappar, okkara menn, okkara brøver, vi da at oppmuntret og opplevd at det er så at det kunne gjøre at det ikke det står og jeg gjør. Og jeg husker jo at vi da er stola oppe i jamene og for å våge. Så at jeg kunne gjøre det som du skulle gjøre. Jeg husker jeg skulle lese i Hebreerbrevet 11 32. Så stender og heter jeg sier ofte at det er 20 resjoner som er nevnt her i kapitlet nå, og vi leser i brev 11, 22. Her kjenner to, hvor skal det tale mer? Trøyen har ikke vært råknet til, om vi skulle sagt fra Gideon, Barak, Samson, Jefta, David, Samuel og profeten, som vi trygg, vonde sier og kongeregion, ut etter rett vi ser og finner lyfte oppfyllt, tippt og mån leva, sløkt og elspal, slupp undan svørig og finner styrke etter vøydlega, var veldig bare det og finner fortjender her av Svidja. Og vi synes det første som også om var, men hva det bor og gjør, last ned? Hva hun nevnt? Og jeg husker om at det bare er ikke øreviser omtale Bibelen enn Lemmes Nathan som fører til David. At når David er synda i Batseba, driver hår, så sender Gud Nathan til David, til Gud bruker mennesker. Så Gud sender Nathan anmette David, og David vendte vi. David sa at han var av vanlige løy, og han vendte vi. Han er yngre. Jeg husker om at Gud brukte Deborah, og Gud sendte Deborah, og Deborah var ikke nevnt i 20 kapitlet, Nathan var ikke nevnt, men det gjør det et versk som Herren sa. Jeg husker i 18 år, hvor man har sett en kvinne som Deborah, eller en profet som 18, men Gud sa det. Og jeg husker meg til at som man sier, men de svarer at året er ikke omsett for enskående til God taler til profeten, men profeten tok ikke stegkongsens. Så God tar seg vi Nathan og ber for David. Nathan amen til David, men Nathan tok ikke stegens. Det bare han opplevde bare som vi sørger og sier kom jo. Men han tok ikke andre steg. Og jeg som at det er god, tar seg vi kvinnerna, så er det ikke å teka hans steg. Men han gjør at vi er en undergiven. Og altså, det er så svært i New Testament, jeg skal hvordan kvinnan viser noen undergivne, og ivergivende god kan hjelpe mannen at ut i denne oppgave som god er givet dem. Og jeg tykker for at nekker at de kanskje har det som bare at det er bruk for å oppmuntre og anvender og opplever.
Och också om det att åka lutne kan vara ögonblicksigning. Det är också om att lutne jobb på det. Därför det till att jag känner mig fri i 40 år. Och också med det att kan åka lutne göra det. Jag så vet var god lutnar. Och vi har sagt att jag är fri i 40 år. Och också att ofta kräver det att vi får och kan liv. Men prisen och det är slut det ger är väldigt värst. Och det är inte lätt. Men det har säkert det värst. Och jag också med det att jag god minnes till jag också med sig mamma är som har gjort så störst arbete just det att jag fick ta på drönger och ta män och ta böten. Jag också det var inte alltid nämnt där. Kanske inte minst där människor men det var alltid minst där goda. För det var som det har gjort. Och så verkar det att säga att han fyller ett böten som tjänar herran och alla män som tjänar herran som är en kvinna att han fyller som älskar god och tjänar hans år. Tjänar hans år. Och Jerrys tänkte som det bara gör det att hon var övergiven god och hon var god i undergiven. Och jag ständer i Malakias 3:16 då talar det samman de som öktas herran och herren lustade ett tajman och hörde det. För jag som han säger vad skriver minnesbild om de som öktas herran hos om namn han säger. Och jag också om ofta jag ser så kvinnor som mammor det och som vet bättre men som gör ett fantastiskt arbete och hemmafronten kan vi säga. Där viskar som man inte borra. Där känna och så. Och uthöj att här ökta skol gängas för löjer tjänar och halvansar år. Så kom det väl så och mäta det stora signing. Och så om det är så just så minnes god här. Och hon ska göra minnesbild om det här. Och jag hade det så gå upp mot sig. Därför följde borra och att. Och så om man var och jag kände för en människa så sa god han och minst han och han för lön eller löpte för det. Jag vill säga att och så vill det inte vid och sen göra det här för de människorna som är kring oss att vi älskar god och så ska hon vara öronlig siktning. Vi har ett ökta god gänga hans roll och gjort honom och akta hans rabå i bibeln. Det kommer vi bara göra vi att fylla om vi ansar året. Och att det är det som heter om det bara och det som fick broschyrer att läsa det. Så vill jag att det kommer. Går så tacka och går så vidare att för att vi om det så bara är så tydliga mycket orgot så att läsa. Så jag vet inte om kan ända vid bön och sånt men ja. Gå testa för så fantastiska kvinnor som vi kan läsa om bibeln. Bara så tunn ord här och vi kan ta vi lära från att man har testa för att brukt det här och ta sig vid här så vi kan läsa kan du höja sig vid här och så du brukt det här fantastiska hårt. Och här är jag bakom att tjäna här. Jag är hemma från någon här så vi är och ösning här här. Och inte ser det som vi gör här. Här är jag på hemma ser att du minns dockon att du ska göra minnesbok om dockon. Och att du ska löna och för det inte här. Här är jag på att aktas till gänga till någon löjer. Akta till år här. Jag vet här löjen. Och sen tar det kostar och vi må våga löj här. Här är biten med som jag gör det här. Man viskar i en kvar kvinnor in i här. Så man kan tjäna där till när är och här är väl siktning för det. Sitt hem, sin man, eller sina vänner, eller sina barnkär föräldrar, eller kvar så det är här att hon kan signa under för det lutne som man är i för det här.
Så, amen. Ja, jag säger tack för det och tack för att ni komma. Så det är rört, men talar största men jag säger tack för att ni komma och ser hur det är så kan man ta i lite komma. Det är det samtidigt. Så.